allesammans och välkomna tillbaka till dagens video. Idag ska vi prata om smink som jag jämt och ständigt köper om och prata lite om dessa produkter. Den här videon är i betalt reklamsamarbete tillsammans med Lyko, så alla de här produkterna finns på Lyko. Men jag vill också lyfta någonting speciellt idag som jag tycker är inte bara viktigt utan också roligt och spännande. Nämligen, visste ni att Lyko har en sex- och lustkategori på sin hemsida? Om ni går in på menyn på Lyko och klickar på skönhetsapotek och sedan på sex och lust, så kommer ni till massor utav roligt kan jag säga. Det finns allting från vibratorer till rengöringar till glidmedel. Det finns också i närheten av den här kategorin också massor utav mensprodukter. Allt från koppar till menstrosor, you name it, Lyko har det. Och jag älskar att prata om sex och lust och sex och samlevnad. Jag tycker att det är ett viktigt ämne och jag tycker att vi borde prata om det mer. Och jag tycker att det hör in i hela skönhetsaspekten, för att vi vet ju allihopa det klassiska klyschiga grejen att skönhet kommer inifrån. Och ärligt talat så tror jag att en hälsosam relation till sin kropp och att kunna prata om såna här saker gör också att vi mår bättre och då ser vi bättre ut. Och det är verkligen ett ämne som jag, ja men vet, jag brinner för det alltså. De har ju så himla mycket roligt, som sagt det finns oljor och glidmedel. Det finns också graviditetstest, hygienprodukter, you name it. Lyko har det och de har en otroligt stor sortiment. Och jag har pratat en del om sexleksaker, vibratorer, mensskydd och så tidigare på min kanal. Det är ingenting nytt, men jag vill verkligen lyfta det mer. Ett, för att jag tycker att det är så himla roligt och det är så himla nyttigt. Jag har då hunnit botanisera mig ganska mycket i Lyko sortiment, men jag har en del saker som jag vill prata om lite mer än andra innan vi hoppar in i dagens video, som jag tycker verkligen att ni borde kika in på. För det första så finns det två stycken produkter från Intimina, tror jag att man säger. Och ena produkten har jag använt väldigt länge och den andra är relativt ny, men kategorin är inte ny. Och den saken som jag tycker är liksom wow, jag har pratat om det tidigare, jag är extremt torr. Jag har torrt hår, jag har eksem, jag är torr i huden, jag är torr i ögonen. Jag har väldigt mycket problem med mina slemhinnor i munnen, när jag producerar lite saliv, och jag har också väldigt torra slemhinnor på andra ställen. Det här är en produkt, alltså jag är starkt för team ingenting mer än vatten, typ i fiffi, för fiffi tvätta sig själv. Men jag som är så extremt torr, alltså vi pratar till gränsen att jag spricker både på insidan och utsidan för att jag är så torr, och det här är en räddare. Det här är alltså från Intimina, som är ett helt fantastiskt roligt märke för övrigt, och inte speciellt dyrt heller ska jag säga. Det är en aloe vera feminine moisturizer, och det här är alltså, vad ska man säga, jag har för övrigt diskuterat det här med min gyn person väldigt väldigt, alltså många gånger, att jag är så himla torr. Vi har testat lite olika saker, men anledningen till varför jag gillar den här är att det är typ lite som ett, konsistensen är lite som en, jag vet inte om jag kan visa lite, det är mer som ett glidmedel i konsistensen, och jag vet inte om det är tänkt att använda så, men man kan absolut använda den till det. Och den kan man också använda tillsammans med latexprodukter som de vibratorerna som jag kan visa upp sen. Intimina har för övrigt massa andra produkter också, men den här alltså är återfuktande, väldigt lugnande och har typ räddat mitt underliv, för att det är ju som sagt så otroligt torr. Så det här är verkligen en typ av produkt som jag tycker att ni kan använda både i njutningssyfte men också ur ett hälsosyfte. Så det är en produkt som jag absolut älskar. Och den här är relativt ny för mig, men produktkategorin är inte. När vi pratar om sexleksaker, vibratorer och så, så är det otroligt viktigt att man håller hygienen. För att sådana produkter blir onekligen smutsiga beroende på hur man använder dem. Och det här är en jag kan inte uttala det, men det är alltså rengöring för sexleksaker. Så den här kommer jag prata om alldeles strax, som är en ny favorit. Men man helt enkelt, när man har använt den, de flesta, speciellt sådana här vattenfasta, eller vattenfasta nu är det, vattentäta verktyg, går givetvis att tvätta med tvål och vatten. Läs instruktionerna för olika. Men det här kan man spraya liksom bara på, som typ en bakteriedödande grej, och sen brukar jag låta det sitta, torka av lite och sen göra en gång och låta den torka. Så nu lägger jag den här då, och det är ett absolut måste om ni har en vibrator eller ett sex verktyg. Någonting annat som jag beställde av ren och skär nyfikenhet i samband med det här samarbetet är att jag såg också, för att jag beställde då den här accessory sprayen från Intima, så har de också menskoppar. Och jag är ju
väldigt mixad, i och med att jag är så himla torr och så har jag haft lite problem med hela grejen och ha menskopp, tamponger och så. Men alltså de här har fått så sjukt bra betyg, så då tänkte jag att jag skulle göra en ärlig jag ska ge koppar en ärlig chans. Och jag hade tänkt att beställa den här. Det här är alltså The Lily Cup, som är otroligt populär och har fått väldigt bra betyg. Kommit med ett litet case, supertrevligt. Som ni ser har jag inte öppnat och testat den här än. Men jag kunde inte låta bli. Det här är alltså deras Siggy Cup. Och ser ni det, att den är typ avlång. Och man sätter in den typ, tänk att man viker ihop den lite, du vet, typ som ett trosskydd så här på kanten. Och sen slidar man in den, så ligger den som en liten vagga i fiffi. Ett travel case och så. Så jag är sjukt taggad på att testa de här mer. Men det finns ju som sagt massor av såna här typer av mens produkter hos Lyko. Bara like this. Eller det ska bli, eller det vet jag inte om jag gör, men det ska bli kul att testa dem. Men sen har jag då, alltså jag har blivit kär i ett nytt verktyg för vibratorer. Ingen hemlighet, jag älskar alla typer av vibratorer, alltså både med mig själv och tillsammans med partner. Men ett märke som jag verkligen har, wow, det är Lelo. Och Lelo är ganska nytt för mig, kanske några, jag köpte min första kanske, jag vet inte, någon gång i höstas kanske, eller någon gång förra sommaren kanske, lite osäker. Och jag har tre stycken som jag verkligen tycker om. Den här vill jag först och främst rekommendera till er som kanske inte är så vana vid vibratorer. Det är en liten läppstifts vibrator som är väldigt effektiv. Man laddar den med USB rakt så här. Och den funkar pissigt bra. Jag vet inte om ni, pissigt bra var väl kanske inte det finaste. Men ni ser ju kanske hur mycket den vibrerar. Och den här är ju då otroligt smidig. Oj, nu är ni. Väl party här. Otroligt smidig om ni brukar flytta med era sexleksaker någonstans. Eller vill ha den i handväskan, eller du reser eller vad som. Så kraftfull för att vara så liten. Älskar USB-laddningen. Helt vattentät. Lelo har också en helt, alltså jag har faktiskt aldrig varit med om maken på vibratorer eller accessoarer i så här hög kvalitet. Otroligt trevlig. Sen har jag två stycken saker som är väldigt lika men väldigt väldigt olika. Och det är också ifrån Lelo, som sagt, kvaliteten. För det första så är de ju snygga AF. Jag är ju då personen som låter dem ligga framme på mitt nattduksbord, för att fuck that. Om du är i mitt sovrum så får du skylla själv liksom. Det är två stycken, vad ska man säga, sugprops. Jag vet inte exakt vad de beskriver som, men det är alltså sugklockor kan man väl säga, för att stimulera. Och båda är helt vattentäta. Det har både vibration och sugklockan, eller vad man ska säga, här i. Och jag tycker jättemycket om de här för Lelo. Men som sagt, Lyko har ju otroligt stort utbud på sex och lust, mensprodukter, graviditetstest, oljor, you name it, Lyko har det. Och jag tycker att det är så värt att prata om. Så vill ni inte prata om det nere i mitt kommentarsfält, that's fine. Jag länkar allting här nedanför givetvis. Men är det så att ni vill prata om det, skriv ett privat DM till mig om ni vill ha råd, vad ni ska börja och så. Fattar att inte alla är lika öppet med såna där grejer som jag är. Men nu ska vi hoppa in då i dagens riktiga video, eller vad man ska säga. Och det är alltså sminkprodukter som jag har köpt gång på gång på gång på gång på gång på gång på gång. Och många kommer ni ha känt igen, och några är lite nya som vi kanske inte har pratat i det här sammanhanget sen tidigare. Först och främst vill jag prata om en typ av produkt som jag alltid har hemma, för det är typ en så himla bra basic staple. Och det är nämligen Infinity-paletten ifrån LH Cosmetics. Den här är använd. Det är en väldigt väldigt basic, den finns också i en djupare variant om du har mörkare hud än vad jag har. Och det finns en Fornax som är nästan svart. Och sen så har vi ju, alltså den är helt ljuvlig. Fransmarkering, eyeliner, sota någonting, whatever. Fantastiskt brynen, wow. Cigarr är typ den perfekta kontorfärgen. Att den här inte finns i singel är en skam, LH Cosmetics. Men jag gillar hela den här, jag har allting som jag behöver. Om jag någon gång behöver en snabb basic, hej jag vet inte var jag ska börja, så är det alltid här jag kan hoppa in. Och den har jag köpt, den släpptes för 5 år sedan. Jag har minst köpt 5 till mig själv. Och jag har minst köpt 2 eller 3 till mitt professionella makeupartist kit när jag fortfarande sminkade andra människor mycket. Sedan en ögonskuggspalett som jag köper om och om igen. Jag köpte en ny relativt nyligen, någon gång i höstas tror jag. Det här är Soft Glam palett ifrån Anastasia Beverly Hills. Och det här är typ den bästa neutrala paletten som finns på marknaden. Speciellt om man gillar varma neutrala skuggor. Den här är, du har återigen det mörka, du har jätteintensiva skimmer. Du har också det varma bruna, men också lite för att bryta av med den här lite maviga och så. Typ en av de bästa ögonskuggspaletterna som någonsin har gjorts, både formulamässigt och utförande. Jag hatar fortfarande förpackningen utanför. Det här, ja ni fattar, det är inte så nice, det blir skitigt väldigt mycket. Men det är 2 stycken paletter som jag står bakom 100%. Behöver vi ens nämna setting spray?
Hur många gånger tror ni att jag har köpt Urban Decay All Nighter Setting Spray i mitt liv? Nej men alltså, det är många ska jag säga. Det är otroligt många faktiskt. Om jag ska vara kritisk. Alltså om jag gissar nu. Jag har köpt den i alla fall 10 gånger. Jag har säkert kanske köpt den 20 också. Det här är liksom enligt mig the best setting spray in the world. Och jag har köpt den här liksom, nej men alltså den måste alltid finnas hemma. Jag ger den till folk i present, jag ger bort det i julklapp, jag gör det i tävlingar, jag köper den till you name it. Men jag vet inte hur många gånger jag har gått igenom den här. Om ni tittar på mina empties typ 10 år tillbaka tänkte jag säga, så länge jag inte haft min YouTube-kanal, men de 6 eller något året som jag haft min YouTube-kanal, så har den här varit med typ från start. Och det är fortfarande typ inte någon som slår Urban Decay All Nighter Setting Spray. I'm just saying. Ni vet att jag har börjat använda Lumene igen. Och en av mina mest omköpta produkter genom tiderna är ju Lumene's CC Cream. Och det är helt förståeligt. Alltså jag vet att det här är en superprodukt. Många av er tycker om den. Men det känns som att det är många liksom som inte har pratat om den här simla ofta. Men den här håller standarden fortfarande. Jag använder den i färgen Fair oftast. Den är nog lite ljus på mig idag, men oftast så är det den färgen som jag använder. Det här är en CC Cream som är typ som en medium täckande foundation med mycket hudvårdande produkter i. Det står att den är en multi-benefit. Unifying, anti-redness, texture perfecting, moisturizing, illuminating, longwear. Och den har också SPF 20 i sig. Och det här är verkligen en sån här produkt som jag är, om du vill ha en bra, billig, lättillgänglig CC cream, så är CC creamen ifrån Lumene the Chisel. Alltså det här är verkligen en av de bästa. Och det är en av de sakerna som jag saknat absolut mest ifrån Lumene under perioden som jag inte använt märket. So I love you boop, I really missed you. Och jag har en sak till ifrån Lumene som jag typ, alltså wow, jag har köpt den här så många gånger. Det finns en video, jag har ju en video på min kanal för övrigt där jag testar alla Lumene's foundations med wear test i samma video. Och i den videon, när den släpptes, då hade precis de här släppts. Och det här är alltså Lumene's Blur Long Wear Concealer. Och så står det full coverage, jag tror den hade ett längre namn. Och jag har den i två färger här just nu, det är ultralight och light. Light passar bäst på mig, ultralight är nice om jag vill göra lite mer highlightande. Fulltäckande verkligen, inte för torr, inte för tjock, jobbar superfint tillsammans med de flesta baserna. Jag har, förutom att ha köpt om dem nu, köpt om dem en hög grejer. Ett tag när den här släpptes, då använde jag väldigt lite annat ett tag. Alltså de är riktigt bra, eller den här är riktigt riktigt bra. Och jag tycker att det är två av Lumenes absolut bästa produkter. Lumene är ju otroligt duktiga på baser och det speglar sig verkligen i deras concealers också. Deras senaste concealer är ju förut en av mina mest använda nu. Den som är en liten tub. Borde jag vända mig om? Nej, fel här, ser ni. Här har jag mina concealers. Oh my god, where you at Lumene? Alltså den här använder jag ju då extremt mycket nu. Den här heter Serum in Concealer och jag har den också i light. Den här är absolut ljuvlig för övrigt om ni vill ha en lite mer lågtäckande concealer. Den här har jag köpt om, jag har bara köpt om den här en gång. Så att jag kan inte påstå att den hör hemma egentligen i den här videon. Men nu menar jag sjukt bra concealers. Mitt absoluta favoritpuder då. Innan har ju det varit Anastasia Beverly Hills Loose Powder. Ni vet att jag fortfarande älskar det. Men alltså jag kan inte sluta köpa Kimchi Chick, deras Puff Puff Pass Set och Bake Powder i Translucent. Gud vad långa namn allting har jämt. Den här är verkligen helt sjuk. Jag använder den som sagt i Translucent, men den finns också färgad. Och innan, när jag planerade för den här videon och verkligen gick igenom och bara såhär, vad har jag köpt många gånger, då var jag tvungen att beställa hem en ny sån här. För att jag bara shit, om ni ser nu att den här finns lager igen, du vet, då blir jag alltid utan for life. Jag har ganska mycket kvar i den här, men jag kunde inte leva utan den här. Så jag beställde mig en ny. Den är klistrig så jag ska inte öppna den. Men alltså det här är verkligen the best powder in the world. I alla fall the best loose powder som jag någonsin har testat. Och det är en hel del. Torkar inte ut huden, men det är ändå finmalen nog, utan att göra någon flashback, sitter fint hela dagen. Stor förpackning, billigt pris, alltså det är liksom 24 gram med den här. Det är en helvetes massa puder. Så, I really like that, for show. Oh, jag har faktiskt en parfym, har jag smittat ner den här. Ni vet, jag har pratat om det förut, jag har gjort den här typen av video tidigare på kanalen om ni vill se den längre. Det finns några parfymer, du vet, jag har numera en enormt stor parfym kollektion, men jag har också varit extremt kinkig tidigare, speciellt eftersom jag har haft mycket problem med migräner och huvudvärk och så. Och min favorit dagparfym är det här. Jag har pratat om den många gånger förut, men alltså när jag började tänka på hur många gånger jag faktiskt har köpt den här, så tänker jag,
holy pommes vad många gånger jag köpt den här. Och nu senast så köpte jag 100 ml för jag bara, nu får det räcka. Det här är från Marc Jacobs Beauty och det är deras Perfect. Det finns också Perfect Intense, det finns andra Perfect. Jag tror att jag har 4 eller 5 Marc Jacobs parfymer, de är ljuvliga. Men det är någonting speciellt med Perfecten. Den är inte bara trevlig att ha på sig. Den är mild, doftar gott, den sitter hela dagen på mig. Älskar förpackningen, tycker att den här är så jävla gullig. Och jag har en liten liten skvätt kvar i min 30 ml. Eller om den är ännu mindre än 30 förresten. Jag köpte den i något kit någon gång för att jag ska kunna ha med mig när jag åker någonstans. Men alltså den här 100 ml, it's loved alltså. Shit vad jag älskar den här. Det är den perfekta vardagsdoften. Jag klipper in lite doftnoter här på den, men alltså den är ljuvlig, mild, inte för söt, inte för blommig, utan bara mild, citrusig, fräsch, perfekta vardagsparfymen tycker jag. I love that for us. En annan produkt som jag har köpt orimligt många gånger, och jag har pratat om det ganska många gånger på mina kanaler, punkt. Och det är Embryolisse. Och det här är Embryolisse Late Cream Concentrate. Och det här är en multiprodukt som jag älskar att använda under makeup. Som professionell makeupartist så har det här varit min go-to i många, många år. Jag älskar den här själv. Jag hade glömt bort den ett litet tag nyligen, men äntligen, alltså senaste året har jag använt den här enormt mycket. Och det här är alltså en multifunktionell moisturizer som funkar som primer. Man kan också lägga ett tjockare lager som mask, man kan också använda den som återfuktande dagkräm. Alltså du kan använda den så mycket. Och jag har den här i flera stycken, det här är den stora storleken. Jag har också mellanstorleken och bebis reser. Alltså den här är så gullig, ni kommer att dö. Gud, jag bara är här borta och gräver. Men alltså, kolla vad liten och söt det är. Oh my goodness. Men alltså, jag älskar den här så mycket. Och jag vet inte heller hur många sådana här jag har köpt, både till mig själv och mitt företag genom åren. Men alltså, it's really really good. Like really really good, om jag säger så själv. Jag kontorar inte mitt ansikte svin mycket längre. Ett, jag pallar inte. Två, jobbigt. Steg tre, jag pallar inte. Steg fyra, det är jobbigt. Steg fem, det är jättejobbigt. Det var skönt, men det är också för att jag tycker att många kontorprodukter är sjukt dåliga. Min absoluta favoritkontorprodukt, det har ni också kanske sett nyligen när vi har pratat om mycket favoriter och sånt. Det är väldigt mycket frågor om vad mina favoritprodukter är på saker just nu. Och därför tänkte jag att vi skulle göra den här videon. Och det här är en produkt som jag har köpt om och om igen. Och kommer att fortsätta köpa om och om igen. Det här är Contour Stick and Brush ifrån Isadora. Jag har den i två färger. Det här är 30 som är den kalla jag använder. Och den här är kall, alltså kolla vad kall och härlig den är. Perfekt som en contour. Och sen har jag 32 som är lite lite varmare. Den här heter då alltså Cool Beige. Den andra heter Beige Neutral tror jag, 32an. Och den här är för det första så jävla lätt att blända, du vet, inget jobb krävs. Det bara blir perfect contour every time. Och färgen är den mest perfekta contouren som jag någonsin har sett. Jag har köpt den här mängder av gånger, 10 gånger kanske. Alltså är det möjligt? Ja, 10, ja men 8 säger vi då. Jag tycker 10 lät kanske lite mycket. Jag har alltid en oöppnad sån här hemma. Det är verkligen, alltså det är den bästa kontorkrämprodukten. Och det står jag för. Ja, jävlar vad jag står för det. Shit vad den här är bra. Isadora borde ta fram bronzers. Det finns lite bronzerfärg i den här, men du vet, riktiga bronzers, rouge, allting i den här borde finnas i den här, för den är, vilken formula. Den är så krämig, den är så lätt att jobba med. Älskar inte den här lilla borsten i slutet, men det tror jag är högst personlig preferens. Också lite svårt att rengöra den, så därför drar jag mig lite från att använda den. Men krämprodukten är magnifik. Och sen är jag en svamp kind of girl. Ett läppglans som jag har köpt, jag vet inte hur många gånger jag köpte nu. Men jag köpte ett nytt väldigt nyligen, så den här är ganska full. Det här är Lifter Gloss ifrån Maybelline. Det är deras Topaz. Och det här är en dunderdup på Fenty Beautys glossbomb. Och nu har jag ju läppstift på mig, men alltså, formerna på den här glossen är helt sjuka. Det finns krämfärgade, det finns skimriga, det finns genomskinlig. Något utav det bästa glosset som finns på marknaden. Fuck, i prisklassen finns det inget som den här, så ljuvlig. Och en exakt dupe som sagt på den virala Fenty produkten. Sjukt trevlig, väldigt återfuktande för att vara ett läppglans också. I like that a lot. Jag har en sak till som jag, för att vara en puderprodukt, snälla riv lite till. För att vara en puderprodukt så
är det inte ofta jag köper om dem. Det är tyvärr lite så här, alltså anledningen till att jag köpt om den så många gånger är för den har en tendens att gå sönder. Med det sagt, alltså jag brukar kunna använda upp den ändå, men jag vet inte hur många puderprodukter jag har tagit slut på genom året. Det är liksom inte så många. För att jag, ja men man går inte igenom så mycket när man testar så mycket som jag gör. Men den här har funnits tidigare i annan förpackning, så don't be shy. Det här är Wet n Wild Color Icon Bronzer i Ticket to Brazil. Det här är den perfekta bronzerfärgen på mig. Och den har en lyster i sig, inga glitterkorn, men en lyster i sig som är helt ljuvlig. Och jag tycker om den här bara så himla mycket. Så det här är verkligen en bronzer om du gillar det här. Du vill att det ska vara mycket lyster i huden, men inte nödvändigtvis glitter. Så verkligen en fantastisk, och de finns i jättemånga fina färger, men det här är min favorit. Och är du i ungefär samma hudton som mig, så kommer du att älska Ticket to Brazil. Just it's really good if I say so myself. Och där hörni, har ni ytterligare en omgång av produkter som jag köper om och om igen och inte har några planer på att sluta köpa om och om igen. Glöm inte bort att kika in, tycker jag, på Lyko givetvis generellt. Jag har länkat alla produkter här nedanför, men också sex- och lustkategorin. Alltså jag diskuterar jättegärna i DMs eller här nere i kommentarsfältet och sådär. Jag fattar att en del människor också tycker att det är ett lite obehagligt ämne att prata med en främling eller någon på internet, men jag tycker att det är väldigt viktigt att fokusera på att sex och samlevnad och sex och lust och så ska vara någonting roligt och peppigt att prata om. Och ärligt talat, alltså jag vill inte vara den som är den, men om den första vibratorn jag köpte i mitt liv hade de här färgerna och så hade jag tyckt att det var betydligt roligare att testa mer saker. Och jag har också varit ganska pryd när det kommer, eller pryd och pryd, men jag har alltid varit, alltså jag har också upplevt att jag tycker att det kan vara lite jobbigt att prata om sex och samlevnad och sex och lust och så. Men jag tycker att det är väldigt viktigt, och det finns ju som sagt någonting för alla på Lyko. Men jag kan verkligen ta och rekommendera vibratorerna från Lelo. De har sjuk batteritid, helt vattentäta och har helt galet fin kvalitet faktiskt. Och som sagt, glöm inte bort både lubricant och alltså mer för min skull så är ju det för återfuktning. Men om ni inte har testat glidmedel när ni antingen leker med er själva eller med en partner, så do it, because it's a life changer. Och kom ihåg att rengör era leksaker hörni. Tack för att ni kikade idag, hoppas att ni har tyckt om den här videon. Och så syns vi förhoppningsvis supersnart. Och tack Lyko för ett jätteroligt samarbete, och att ni går med på mina galna idéer, som att prata mer om sex och samlevnad och sex och lust och så. Ha det så fint allihopa.